Så idag så ska vi ta hand om det här taket som är på köksingången som ni ser bakom mig. Det har ju regnat in och blivit en fuktskada där nere som ni vet, och jag och Christer har ju skurit ur stommen där och tagit bort det som är dåligt. Och nu så ska vi även byta det här taket. Ta bort allt som är dåligt. Vi ska lägga ny råspont och sen så efter det ska vi också lägga ny papp. Och sen efter det, någon gång framöver kommer det bli plåt här. Men just nu, för att kunna fixa vintern, så behöver vi bara lägga ny papp. Häng med på det. Det är ganska läskigt att vara där uppe för att man vet hur mörkt det är. Man vill inte falla igenom. Men det känns också otroligt skönt att bara bli av med den här skiten nu och ha ett bra tak inför vintern. Sådär, då har jag och Christer kommit en bra bit på vägen. Vi har rivit ner allt som är dåligt, som är gammalt, och vi har även börjat fixa här inne. Så här inne har vi en ny takstol. Sitter där. Vi fick åka till brädgården och fixa en speciell. Det är ingen sån som man har liksom inne på lager, utan vi fick åka till specialställe och hämta den. Jättebra, fixa det. Och sen så ser ni, har vi tagit bort här översta varvet, 2 översta varven där på timmerstommen, 2 varven där på timmerstommen är borta. Så det som är kvar nu är ju då att vi ska lägga på igen, så lägga på råspont och fixa det så att det förhoppningsvis inte kommer in massa vind och så ikväll. Och sen imorgon kommer Christer tillbaka och då så fixar vi, lägger på oljehöjande plywood som det var, eller oljebord, och sen på med takpappen, och sen så hoppas jag att det håller då fram till så att vi någon gång byter allt tak till plåt, så att det ska få hålla ett tag. Vi kommer också behöva fira till den här lilla tassen här, eftersom att den var helt mörken, och den där biten där är helt ny. Och den där har Christer sågat till med motorsåg. Vilket är helt sjukt. Så ja, det går framåt här på Östbygatan 2, och snart har vi nog ett tätt tak även på köksingången, vilket känns helt sjukt, va? Ja, så för att få vinkeln rätt i hörnet där uppe på taket så använder jag mig helt enkelt av den gamla brädan satt där. Målar av den här vinkeln på den nya, så borde det helt enkelt bli så att det funkar där uppe. Och sen ska vi bara se till att skarva den på en takstol. Den här gamla var längre än den nya som jag kunde få tag i, så därför behöver vi skarva den, och då ser vi till att göra det på en takstol helt enkelt. Vi hann nästan klart, eller jag hann nästan klart. Christer var tvungen att sticka och jobba på brandstation. Så att jag fortsatte lägga det här taket själv, och det blev ganska bra. Som ni ser så möter det nya det gamla här. Och jag hann nästan klart, det blev lite för mörkt här på slutet. Jag slog mig själv stenhårt på tummen.
Så att det är inte värt att fortsätta mer efter det. Det saknas 2 brädor till innan vi kan gå vidare med nästa steg, som kommer vara att lägga en oljehärdad board här på, för att sen då lägga den här självtäckande kärpappen till sist. Och det taket har vi tänkt att det ska få vara då ett tag. Hur många år det blir, kanske 2-3 år innan vi ju lägger om taket på hela huset, för då vill vi ha samma färg här, det gröna, ärggröna pannplåtstaket. Så att det kommer sen, men det blir väldigt bra, det känns väldigt skönt att få det tätt. Det kommer vinter nu och det känns otroligt skönt att veta att det inte kommer att regna in, och dessutom kommer vi också isolera här. Det har tidigare inte varit isolerat, så därför har det varit väldigt kallt i den här delen under mig. Så just nu så är det oisolerat, men vi kommer också isolera, så det kommer kännas riktigt bra sen när minusgraderna kryper på. Imorgon kommer Christer tillbaka, då ska vi göra det sista. Vi ska också fixa väggen där nere, det vet där vi tog bort 2 timmervarv. Och laga ihop det så att vi kan gå vidare med den här delen av huset. Ja, härligt hörni, vi ses imorgon. Jag inser nu när jag sitter och redigerar att vi faktiskt glömde ju att visa taket när det var färdigt. Men det finns en anledning till det. Jag glömde faktiskt bort det, men det finns en anledning. Och det var när jag och Christer dag 2 höll på att lägga på taket här, den oljehärdade borden och sen pappen, så började det också dugga och regna. Vilket gjorde att vi kände att vi hann inte filma någonting. Vi körde bara på som bara den, och precis när allting var klart, då kom regnet. Och sen regnade det och regnade det. Jag glömde bort det, fortsatte jobba där nere, så ni kommer se nästa avsnitt. Och det försvann helt enkelt. Och nu kan jag heller inte visa, för att nu har vintern kommit till Norrland. Det är mycket snö och 14 minusgrader just nu. Lite väl kyligt, men det är ju myggfritt. Härligt hörni, då är vi faktiskt klara med taket på utsidan än så länge. Pappen är på, vi har tagit bort alla dåliga brädor, vi har bytt ut en av takstolarna eller åsarna som går ut här mot en ny, och även en bärande som ligger längs hela vägen här. Så att den där är ny, och den där som ligger där är ny. Och nu då så återstår ju att isolera här uppe. Just nu så är det ganska kallt här, eftersom att det inte är någon isolering i taket. All värme sticker upp. Just nu står det 19 grader där, men jag tror att det är kallare för jag ställer precis in termometern. Vi får se sen. Men en liten rolig grej när jag rev inne i farstun, liksom, där man kommer in här. Den här dörren här vi har här, den kommer vi ju flytta sen, så att den kommer titta på den väggen. Så att den här dörren här kommer inte finnas, utan den kommer vara där. Och här kommer ju köksbänken att vara. Så att vi behöver även ta upp taket här inne då för att kunna isolera här. Och då hittade vi lite smakprov på hur det sett ut tidigare. Så här är ju pärlspont i taket. Och så hittade vi en sån här pärlsponts grej här. Men som ni ser så är det ju varit en fuktskada även här. Men den är ganska fin. Och det hade varit kul att ha något liknande framöver. Men nu måste det alltså bort, för vi måste bli av med allt dåligt. Och sen så kan man ha det som inspiration för hur vi vill att det ska se ut framöver. För då tänker vi nämligen pärlspont på väggarna där. Och även i hela den här delen ska det vara pärlspont. Och här vid köks också pärlspont. Ja, så att vi fortsätter väl att riva lite, ta bort taket. Och sen nästa gång vi hoppar. Där, då är vi tillbaka. Vi har just hämtat isolering. Vi har satt upp vindpapp och gjort en snygg eller luftspalt där inne. Då har vi fått upp temperaturen där inne i köket från hela 9 grader till 11 grader. Men nu ska vi äntligen få isolera. Isoleringen har kommit och vi har valt
Huntons isolering. Och varför har vi gjort det? Jo, för att den har så här hygroskopiska egenskaper bland annat. Vilket är bra i ett gammalt hus där det är viktigt att det får andas. Vi bygger alltså inte in taket med något lufttätt eller en ångspärr, utan vi kommer ha en ångbroms under. Och sen den här över. Och vi tror att det är det bästa för vårt gamla hus. Så att det kostar lite mer, men vi tror att det kommer löna sig i längden och vi kommer ha ett friskt hus som andas. Och en annan bra sak med det här är att det blir inte så här jobbigt glasfiberdamm eller sånt där jobbigt ni vet i luften när man andas, så att man kan jobba med det bra. Det formar sig tydligen bra, men vi får se nu, så får vi lämna ett omdöme. Så 11 grader nu, ska se vad det blir när vi isolerar taket. Så här ser det ut just nu. Som ni ser så har jag lagt på en halv 2 tum 2 där i mitten för att kunna få plats med lite mer isolering, så att det går in 145 isolering. Så att ska vi sätta upp isolering i de här facken och förhoppningsvis då blir det varmare. En annan spännande grej var att ni ser de här väldigt breda brädorna här. Vi har en kille nu som faktiskt håller på och gör vårat nya fönster som vi ska ha där borta, vilket känns väldigt kul. Och han går på träakademin här i Kramfors. Och han sa när han såg de där brädorna att förmodligen är det så att det där återanvända brädor från ett gammalt golv eller sånt någon gång. Så att ja, man vet aldrig. Men nu sätter jag upp isolering hörni. Okej hörni, då är faktiskt första skivan uppsatt och det ser ut så här. Och det var lite bökigare än vad jag hade hoppats och trott, för att mina fack, de är ju liksom gjorda 1914. De är inte anpassade efter bredden på en sån här isoleringsskiva. Så att det blir liten glipa här som vi måste justera sen. Men det var ändå helt okej tycker jag. Och när du vill dela sån här isolering eller vanlig rockwool också, använd en brödkniv. Är väldigt smidigt och smart. Lätt att dela och lätt att såga med. Så ja, en skiva uppe. En hel del kvar. Så den här brödkniven funkar utmärkt som ni ser, men det är inte helt dammfritt att jobba med det här ändå. När man står och har det över huvudet så faller det ändå ner och man får det i lungorna, så att det är inte helt perfekt, men det är fortfarande mycket skönare än rockwool. Så sjukt tight att få in den här äckliga sista biten, men man vill ha det tight. Kan jag sparka in den? Så där.
Okej, så då är det faktiskt färdigisolerat här uppe. Det gick åt 3 paket ungefär, så jag får lämna tillbaka 2. Och för det var första gången jag gör det här så är jag ganska nöjd. Jag tror det är bra. Och nu ska vi bara sätta på ångbromsen så att det blir lite mer skydd. Och sen efter det några små brädstumpar eller regelbitar som kan hålla upp ångbromsen så att det inte faller ner. Härligt! Snart isolering och då kan vi se om värmen här inne stiger. Här är det ju faktiskt också nu en öppning. Jag och Christer har sågat upp den här väggen här. Här var det en liten dörr förut in till den här ytan. Men nu kommer det här bli en del av köket. Man kommer kunna se ut genom det här fönstret här när folk kommer hem till oss upp för backen. Man kanske står här vid en köksö och så ser man ut där. Så att det hoppas vi att det blir bra. Här får ni lite före- och efterbilder på det. Jag inser nu att det är flera saker som jag har glömt att filma. Och det sista är ju då hur det blev här när vi har gjort isoleringen färdig. Ångbromsen är på och det är reglar på också som håller i så att allting sitter uppe under tiden. Sen kommer det också komma ett innertak här då som vi kommer ha i samma stil som det här i köket. Och det kommer ni få se när det blir färdigt. Jag vill bara säga ett stort tack till Excelbygg i Kramfors. De här rullarna med ångbroms, de är 25 meter långa när man köper dem. Jag behövde bara 5 meter ungefär. Jag frågade dem om det fanns någonting att köpa. Tyvärr fanns det inte det. Men då visade sig att en av dem som jobbar där hade en rulle liggande hemma. Han åkte och hämtade den för min skull. Jag fick den helt gratis. Så hörni, om ni ska köpa någonting, åk till Excelbygg i Kramfors. Superbra service. Nästa avsnitt fortsätter vi här i köket och jag har med mig Emil. Han har hjälpt mig med en hel del spännande saker bakom den här dörren. Och det får ni se då. Och jag tänkte bara, temperaturen då. Vad fick vi upp temperaturen till? Jo, till slut så fick vi upp temperaturen i den här delen av köket till hela rafflande 16 grader som bäst. Men nu har det blivit så kallt ute och vi har inte isolerat den väggen där än. Så att förmodligen så kommer det sjunka lite grann innan vi hinner få det färdigt. Men hörni, tack för att ni tittat. Vi ses nästa gång. Hej då!